Hej och välkommen till ett nytt program i Hotspots serie om konservatismen. Du är hjärtligt välkommen till ett samtal här. Och det är ett samtal som kommer att vara mellan mig. Torbjörn Aronsson heter jag. Jag är statsvetare och kyrkohistoriker. Och jag har med mig en gäst här idag som heter Carl-Johan Ljungberg och som är också statsvetare och som har forskat om konservatismen som politisk idéströmning. Välkommen Carl-Johan. Tack. Som sagt så har vi ju det gemensamt att vi har sysslat med konservatismen som politisk strömning, idétradition, ideologi säger en del. Och som sagt så har vi båda varit verksamma på olika sätt för att vidga intresset också för konservativt tänkande. Skulle du vilja berätta lite grann om dig själv och din bakgrund? Ja, det är mycket att berätta då. Jag ska försöka hålla det kort. Men jag kan ju säga att jag blev ju politiskt medveten eller förstående om min omvärld kan man säga i mitten på 60-talet. Och då var det ju som många fortfarande minns tror jag en väldigt vänsterpolitiserad tid. Och det hade varit väldigt lätt att glida in i de där tänkesätten. Man läste sådana som Reich och man läste såg Brecht på teatern och det talades om Marx i vart och vart annat kvarter. Och jag kände en väldig tveksamhet inför detta, för att inte säga ogillande. Och det där att man tutade sig väldigt mycket och så vidare. Min pappa var psykiater då och det var en fruktansvärt krig som fördes som psykofarmaka till exempel utifrån sådana här marxistiska tillämpade idéer. Ja, så säger du det. Marxismen fick inflytande också i frågor som rörde psykiatri och psykofarmaka. Det var väldigt påtagligt då. Och man talar om läkemedelsindustrins felaktigheter eller ondska eller så. PS gick på Stadsteatern och så vidare. Så det var liksom min start i det hela. Och när jag ser tillbaka på det här så förstår ju jag hur viktigt det är att ungdomar i den där åldern från 15, 17, 18, 20, vad du vill, liksom hitta någon anknytning som passar någonting som finns djupt i dem själva. Precis. Och nu var det ju marxismen och det där. Men jag råkade då snubbla på en bok som hade skrivits av Tage Lindbom, den gamle arbetarrörelseprofilen. Just det. Och den hette väl Otillsenliga betraktelser. Och den tyckte jag var underbar. Alltså, vi sätter in det här i tiden. Du är född 1949, så att då är vi framme vid 67, 68, 69. Ja, det är precis de åren vi tog studenten, den här vilda året 68. Ja, jag faktiskt. Säger det, Och var ändå en ganska lugn studentomgång, vågar jag säga. Men det är klart, idéerna fanns ju där någonstans. Hade ni på er studentmössorna? Det hade vi. Allt där utspring och trevliga kalas efteråt och sådär. Inte i någon prålande eller överdriven anda, men liksom det var som det hade försiggått. Och jag var den sista som tillhörde de sista som just gick. Just det, 68 var den sista ringen finns där av det var det med studentexamen. Vad kallas det? Censorer och så vidare. Ja. Så det var ju också kändes att det var riktigt. Men sen kom detta med Tage Lindbom alltså. Och som ju och du är Stockholms case? Ja, det är jag. Jag har föräldrar som kommer från varsin landsända och sådär. Ja. Och det gör att jag inte sådär riktigt
indoktrinerad i Stockholms manér och sådär, utan jag kände lite, på lite annat sätt. Ja. Men det var i Stockholm du studerade som du gick gymnasiet och fortsatte du med studier i Stockholm också? Ja, faktiskt. Alltså, många vänner gick och till Lund och ännu mer till Uppsala. Ja. Det fanns ju inte så många regionala universitet eller högskolor då. Så att, och sen kom jag att läsa ett år eller så i Linköping som var en pionjärskola då. Det var ju förfärligt trevligt verkligen. Ja. Men i huvudsak var det Stockholm. Och sen kom jag att komma ut och till att vara stipendiat ett år i Freiburg i dåvarande Västtyskland. Ja. Med spännande erfarenheter där. Och sen blev det då Amerika, men det kanske vi kan återkomma till. Var det Freiburg universitet i? Ja, just det. Ja. Och Freiburg var också ett, eller är ett lite mindre universitet, inte stort som Hamburg, Berlin, München och så vidare. Det gjorde också att den här 68-revolten som då, ja, vad var det, 6 år tidigare eller så där, hade ju inte drabbat Freiburg lika starkt får man säga, utan det var lite mera familjeuniversitet så där, lokala studenter och så vidare. Väldigt fin erfarenhet att befinna sig där i Europa. Men det här att du började läsa Tage Lindbom, det skedde efter gymnasiets slut, under studietiden? Ja, jag tror det var i gymnasiet ändå faktiskt. Jag tror det var Leif Carlsson, den gamle kulturredaktören, katolske konvertiten som skrev om den här också då. Jag tyckte det var spännande. Och så hade ju han omkring sig en liten krets också av människor som var, tänkte som han eller betraktades lite som lärjungar och, sådär. Och han var en väldigt fin person. Tage Lindbom hade den kretsen i Stockholm eller? Ja, det var det faktiskt. Han var verksam vid arbetarrörelsens arkiv och bibliotek hette det då. Mm. Men det hade han väl slutat med då. Jag var väl pensionerad sedan några år, men han hade en sån här liten hörna i en gärdeslägenhet där han tog emot vänner och likasinnade. Sådär. Det var ju förfärligt trevliga samtal. Och, vet, han hade väl sneglat lite åt katolicismen men också åt det gammal lutherska och så. Men blev ju så småningom, gick en väldigt speciell väg. Ja, precis. Ja, som just du säkert vet. Och jag vet det är ju så att det blev väl som en överraskning för många när det berättade sig att han hade blivit muslim så att säga. På jag vet inte om det är slutfasen av hans liv. Jag kan inte säga riktigt när detta började. Nej, jag tror att det var många som, alltså det kom som en överraskning och det kom om det var i slutfasen av hans liv eller om det var även efter att han hade avlidit som det blev mer offentligt. Ja, det blev mer känt och han gjorde ingen stor sak av det och så där. Men han var teist, så att säga, han var gudstroende och utifrån det på något vis orienterade sig. Och sen var det muslim kan man säga, då får man vissa associationer. Man får vissa associationer då naturligtvis. Men det var mer den här filosofia perennis, och sufi-traditionen och det. Ja, just det. Såna precis, han var intresserad av mystik och gudstro på något vis där i förening. Det var han, Så att det var ju inte riktigt den där det förkroppsligade ordet. Nej, det var inte, precis, det var det ju inte naturligtvis. Vilka tankar var det som han förde upp och som anknöt till konservativ politik och politiska idéer? Man fick liksom plocka ihop det där lite grann själv faktiskt. Ja. Men han kände ju väldigt intresse, samhörighet med traditionen, den andliga traditionen och även i olika, i viss mån i olika religioner och kyrkor. Men han var ju absolut inte någon borgerlig person. Alltså, det var han, när man träffade honom då var han så där prydlig och så vidare och hade sin grå hatt med svart band så där som den mest typiska generaldirektör eller jurist eller någonting. Ja. Men han hade börjat göra upp med arbetarrörelsens ideal på något sätt eller modernismen i bred bemärkelse. Ja, jag tror även från tidigt, alltså det var ju Ockham i medeltiden och så vidare. Ja. Han insåg med sin snabba fattningsförmåga och sitt djup att det här hade ingen
det var inte någonting som skedde från franska revolutioner och framåt. Nej. Utan det hade äldre rötter. Ja. Och där var det många som tyckte att ja, men varför ska man nu gå tillbaka till medeltiden och så vidare. Men han insisterade på det och gjorde det med goda argument och sådär. Just det. Var det Thomas av Aquino han var påverkad av? Var det tomismen eller andra filosofiska idéer? Nej, jag tror inte det faktiskt. Nej. Den där syntesen och det aristoteliska och sådär. Aristoteliska som han tog intryck av. Ja. På sätt och vis, ja. Mm. Men också överskred sådär också. Ja, just det. Och det var väl... Ja, alltså man måste, det är svårt att liksom sammanfatta det. Men det leder fram till en slags kritik mot det moderna, olika inslag i det moderna samhället då, som förytligande och sekularisering. Ja, visst, och även saker. Det moderna sättet att fatta vetenskap som en kunskap om detaljer och nominalismens uppstyckande av verkligheten och så vidare. Ja. Det var han väldigt... Han hade vunnit en inre frid, så han var ju inte aggressiv på det sättet. Nej, men han avvisade det lugnt, så att säga. Precis, just det. Men du upprätthåll kontakten med Tage Lindbom under din studietid, eller var det en kortare period som... Det är egentligen till det han lämnade oss faktiskt. Och det gjorde väl... också andra så här, och som jämna mellanrum så uppstod kanske en ny liten diskussionskrets och så där, och då hängde vi med några till. Ja. Så där, det var ju alltid och det var en grupp i Stockholm som det var det alltså. Ja. Sen hade han väl sina adepter också inom den sufi-traditionen eller vissa muslimer i Sverige också, men de tillhörde inte jag liksom. Där tror jag skulle ha svårt att hänga med. Var det här moderater, personer som var politiskt aktiva på något vis, eller socialdemokrater, eller låg det här mer på ett kulturhistoriskt plan? En del var väl politiskt aktiva och sådär, och en del var det en tid, och sen släppte de det. Mm. Men sen var det också kristdemokrater, eller blivande kristdemokrater, som tyckte att han slog an strängar hos dem helt enkelt. Och vet jag att Christian Brav läste honom med behållning. Men det du säger, det fanns även kristdemokrater som ingick i Tage Lindboms krets tidvis. Ja, det gjorde det väl alltså. Men samtidigt var det ju likasinnade i rätt olika rörelser. Ja. Så där. Det kunde just vara det. En del äldre socialdemokrater, även om många på ett tyst sätt hade låtit honom försvinna ut i periferin någonstans. Precis. Så att, men för dig så blev det blev lite grann startpunkten för ett eget intresse för politisk idéhistoria och kulturhistoria. Ja, det kan jag nog säga, vet du vad. Det fanns intressen av det där slaget hemma och i min släkt och så vidare. Ja. Så att det var ju en förberedd mark, kan man säga. Just det. Men Tage Lindbom gav den där ansatsen som kändes så fin. Det var fin. En slags alternativ i den här tiden när 68 vänstern och alternativkulturen liksom slog igenom och bredde ut sig, kan man säga. Ja, så var just det här ett alternativ. För... Det var det naturligtvis i hög grad. Och, så kom det ju lite sådana där diskreta tecken på att somliga tänkte annorlunda och sådär. Då hittade de fram till varann. Sen startades det ju någonting som heter konservativt idéforum då. Ja. Och jag kan inte exakt säga vilket år det var. Jag tror det var 69 eller 70 eller så. Ja. Och var det jag vet ju att det fanns, det togs initiativ alltså efter att 68 vänstern hade slagit igenom och börjat få inflytande i offentligheten, så började det tas initiativ på något vis för att uppliva eller föra fram konservativa idéer, skapa en konservativ idédebatt. Ja, det gjorde det väl på sina håll sådär, men det blev väl inte riktigt sådär någon som
tog tag i det på det sättet så att det blev varaktigt. Och just det. Och det konservativt idéforum varade några år. Det var det, ja. Du vet hur det brukar vara. Folk hittar till sitt, de gifter sig, de hittar yrkesbanor och så. Precis. Så att, och så gjorde man ett nytt försök en 10 år senare och så där. Det varade det i sin tur några år. Exakt. Ja. Alltså det var en tid av omorientering för borgerliga politiska partier. Ja. Och där man var tvungen att hantera en helt ny situation. Det var mycket annorlunda. Och både verkligen. Kristdemokrater som var nystartat parti och Moderaterna hade att gå fram i ett nytt landskap så att säga. Ja. Med helt nya, ganska nya förutsättningar där. Det var det ju. Gösta Bohman förde ju in det här med den nya individualismen och sin... sitt boende ute på en skärgårdsö och sin slidkniv i bältet. Precis, och sina tal. Han var dristig och oförvägen på ett nytt sätt. Han var intressant genom att han skapade en ny syntes där av konservativ politik och förhållningssätt. Det kan man säga. Och jag lärde ju känna Gösta Bohman lite grann. Och först hade jag varit kritisk för jag tyckte det här individualismen det pekade i en riktning som inte kändes välbekant för mig, men sen förstod jag det djupt kända för Sverige, för den nation vi tillhör och för det gamla sättet att leva, även det borgerliga. Ja. Jag tror att han kände sig också inte alltid hemma i de borgerliga kretsarna i Stockholm. Nej, utan han var lite vid sidan om. Jag tycker han är fascinerande och det är det många som liksom ser honom som en utgångspunkt när man ska diskutera konservativ politik, då tar man honom som, man tar spjärn mot honom lite grann. Alltså att, jag tycker det var intressant att han stod ju för en kristen etik också. En kristen konservativ politisk inriktning. Han tog ställning jättetydligt i abortfrågan 1974. Ja, just det. Större delen av Moderaterna röstade mot införandet av fri abort. Han höll ett storartat tal också där, principiellt. Och var aktiv också i författningsfrågan då, regeringsformen 1974. Där han... Det var ingen självklarhet för hans likasinnade. Sådär. De betraktade det där som avslutat, eller omöjligt att påverka. Sen var det där, så drabbades hans fru Gunnel Bohman av Alzheimer, du vet. En just av dem, det var så nytt så att det var inte känt ännu riktigt vad det var. Precis. Och då förstod han ju det här också med familjesammanhållningen precis. Vad det betyder och så där. Då gav han direkt gripande uttryck åt stundtals faktiskt. Så han blev lite omvänd själv i den riktningen tror jag på senare år. Just det. Alltså han förenade liksom såna här hållningar med samtidigt då ett starkt försvar för marknadsekonomi. Och, och han såg också då alltså de här nya livsstilstrenderna då, där människor krävde större möjligheter att välja i samhället och välja allt från boende till skola och äldrevård och familjeomsorg med mera. Sen var han ju en sån där som var för att man inte skulle riva och bråka i det gamla Stockholm heller. Exakt, precis. Jag vet inte om du minns almstriden i Kungsand. Skulle man såga ner de där vackra gamla almarna. Just det. Och så vitt jag vet tog han ställning på samma sätt som en del i den här anarko-rörelsen. Alltså, det ska vi inte göra. Här ska det inte vara någon T-banestation. Just det. Alltså jag stötte samman med Gösta Bohman i samband med att jag skrev min avhandling 1985-1990 om konservatism och demokrati. När jag undersökte 5 svenska högerledares syn på demokrati. Ja. Och sen så hur de motiverade sitt ställningstagande då. Mm. Och vilka konservativa idéer som de så att säga hänvisade till som normkällor eller utgångspunkter. Ja. Och då läste jag hans böcker och tal och gjorde intervju med honom också. Och då fick du kanske lite pejling på det här. Ja, jag tycker det var intressant. Alltså, han skrev en bok som heter Ingen röd våg i den gröna. Nej, just det. Just det. Alltså, han markerade det här naturintresset, miljövård, men inte ur en röd politisk synvinkel så att säga. Nej, ingen, just det.
Och det där förvirrade kanske en del också, för det skulle vara ordning och reda. Man skulle ha somliga med vissa intressen på en sida och de andra, ja, du vet. Precis. Nej, men det är intressant. Alltså, det fanns, han slog vakt om så att säga, traditionsvärlden då, va? Och samtidigt som han var intresserad av det nya samhället som växte fram då, och hittade ett sätt att hantera nya utmaningar. Kanske, utmaningar, ja. Sen kunde han markera ganska tydligt mot rena marknadsliberaler, libertarianer och så vidare. Det upplevde jag vid något tillfälle när sådana var på kongress i Stockholm och jag råkade vara inbjuden och sådär. Just det. Och han var nästan bråkig mot dem och sådär. Ja, jag förstår, jag kan tänka mig det. Uppstudsig. Och han, de här libertarianska idéerna, eller nyliberala idéerna, de började introduceras ganska snart efter 68-vänstern hade trätt in på scenen. Då, det får man nog säga. Och det var väl då som näringslivet och Carl Johan Westholm och andra med honom började översätta Hayeks verk så där. Och Hayek var ju inte den extrema libertarianen som du vet, utan mer så där påverkad av naturrätt och så, och gammal vinare. Så att, men det kom, det började dra igång. Det var olika både samhällsvetare och filosofer som bidrog till renässans, så att säga, för marknadsekonomi och individens frihet och så vidare. Det var det. Man hade de här som Sven Delblanc och Sven Fagerberg och sådär också, som var verkligen var kunniga. Och du, efter dina studier i Tyskland, då är vi framme vid 74-75 då, eller? Ja, just det. Jag var där 74-75 faktiskt, och hörde då för övrigt Hayek upprepa sin Nobelföreläsning om inflationens förbannelse i den gamla aulan i Freiburg universitetet. Det var jätteroligt. Vad spännande. Men han var i Chicago? Ja, det hade han väl varit då. Han hade flyttat tillbaka till Europa. Då hade han slagits ner för gott till Freiburg. Där kom han att vara till sin död. Jag tror. Kring 2000 i alla fall. Vad spännande. Och där var alla de här som var änkor eller så från de som hade genomfört det tyska ekonomiundret, du vet, efter. Ja, så säger du det. Kanske Erhardt och andra som fanns där. Och så det var ju en riktig tankesmedja, den där staden, för detta. Det sociala markvetenskapet. Ja, just det. Det var det. Ja, just det. Det är ju västra Tyskland, Freiburg, naturligtvis där. Så att, vad spännande det. Ja, det har ju en gammal frihetlig tradition också. Vet, det var ju en del av Tyskland där en viss herre från München inte hade någon större framgång när han var där. Han undvek Freiburg. Det var så fritt som stadens namn säger. Exakt. Ja, genom de gränstrakterna mellan Tyskland och Frankrike så finns det ju, det är ju också mångkonfessionellt. Alltså där finns både katoliker, där finns lutheraner och reformerta också. Ja, reformerta också. Och så. Vissa områden där är bland de tidigaste i Europa som också faktiskt fick mer utbredd form av religionsfrihet. Ja. Faktiskt, så att det är en intressant frihetlig tradition där i västra Tyskland, gränstrakterna till Frankrike. Och vet jag, om man ska säga det, de hade även en liten valutaunion väldigt tidigt som kallades Rappenbund, som innebar att jag tror den delen av Frankrike, Schweiz och Tyskland handlade med samma mynt. Alltså. Och det, jag kan inte säga när det där var, men det som förebådade valutaunionen. Just kan man säga. Precis. Så. Just det, Och läste du Hayek någonting under den tiden, eller, men du mötte honom i samband med föreläsningar? Ja, just det, i någon mån faktiskt. Och sen blev jag ombedd att vara med och översätta hans bok The Constitution of Liberty till svenska också. Ja. Och sen Frihetens grundvalar. Frihetens grundvalar heter den, ja. Och sen kopplade man in en mer proffsig översättare som fick ge finish åt den sådär. Men det var väldigt skojigt att det måste vara spännande, syssla med den på det viset. Och den kom ut, var det Timbro som gav ut den, eller var det något annat förlag? Det hette väl Ratios vetenskapliga serie, du vet. Det var de här, det var Torgny Segerstedt och det var Hans Zetterberg och
andra som man hade samlat då, och det var väldigt framsynt tycker jag. Och det här var, då är vi framme några år ytterligare, är vi framme vid slutet av 70-talet, ja, början av 80-talet eller? Det är några år senare, det var väl sådär 77, 78 vill jag minnas, för 78 får jag ut igen på en ny runda då till USA. Ja, så det är då som du börjar dina doktorandstudier i statskunskap i Washington? Ja, i Stockholm 76. Alltså du börjar i Stockholm? Ja, just det. Och flyttade ett par år senare då. Ja. Spännande. Och det fanns forskarutbildning i Stockholm i statskunskap vid den tiden? Det gjorde det faktiskt. Men det var ju allmän statskunskap. Så att då kunde man ju specialisera sig. Just det. Det var ju Olof Ruins år då. Han var just det. Själv mera road av praktisk politik och hade skrivit om Erlander och sådana saker och regeringsskiften. Och ja, så. Just det. Det var en socialdemokratiskt präglad institution antar jag. Ja, det blev ju det. Väldigt starkt alltså. Ja. Man har intrycket, jag gick, som sagt, jag kom in 85 då i Lund och jag var med på en del konferens och så vidare, men man kan säga knytningen till, kopplingen till, ska vi säga, socialdemokratisk politik och på något vis dess offentlighet och de olika politiska processer som pågick och vad som hände i statsförvaltning och sånt där, det påverkade statsvetenskapen mycket i alla fall och det fanns på något vis band, folk bytte positioner och du vet, någon gick in i det socialdemokratiska vad kallas det nu, bostadspolitiska komplexet, inte HSB men något sånt där, precis. Riksbyggen eller någonting, och det var ständiga diskussioner som det var en sorts avläggare av regeringskansliet nästan och så. Och det var inte särskilt lätt liksom att vara en statsvetare som hade intressen för konservativa politiska idéer eller borgerliga idéströmningar i politiskt hänseende överhuvudtaget. Det fanns egentligen ingen, tror jag, av de som var aktiva lektorer eller docenter då som hade mer än en formell förståelse för vad det handlade om. Och man blev då lätt lite förlöjligad för det naturligtvis. Precis. I Lund så märkte jag inte så mycket. Märkte jag ju av den här starka kopplingen till socialdemokratin, men det fanns också borgerliga statsvetare eller en del som hade viss anknytning till Moderaterna. Det hade också en universitetslektor som hette Torbjörn Wallinder som var tidigare ledarskribent på Dagens Nyheter och tillhörde den äldre liberalismen i Sverige, ska man kunna säga. Frisinnad och väldigt en tydlig borgerlig liberalism, skulle man kunna säga. Ja, just det. Det hade ju funnits mera borgerliga personer där, Heckscher och Elis Håstad och så vidare. Precis. Men deras tid var liksom förbi. Exakt, precis. Och socialdemokratin var företrädd på alla institutioner i landet. Men och då för din del så innebar det att du fick söka dig till USA i princip för att kunna forska och skriva om det som du ville. Det var väl det växte fram en slutsats och jag förberedde det där och då hade jag en god vän där borta som just hade blivit fått en professur i själva Washington och det var naturligtvis lockande av flera skäl att och Claes Ryn som hade blivit professor då, han hade också Stockholms bakgrund. Nej, han var han är född i Norrköping, förstår du? Ja. Och råkade få en mycket intressant lektor i svenska och filosofi som heter Folke Leander. Jaha. Och var elev till eller student för Ernst Cassirer, den tyske filosofen. Säger du det? Under sin flykt från nazisterna hade hamnat i Göteborg några just det. År. Så att så var det. Och det var en kraftfull person, den här Folke Leander, som satte Claes på det här spåret. Spännande. Och sen försökte han då, det var det verkligen, och han prövade då i Uppsala med Evert Wedung, expert på unionsupplösningen, unionsdebatten som handledare. Och det är klart att det skar sig väl, eller det blev inte så idealiskt. Nej, precis, det jag förstår. Alltså den Uppsala traditionen när det gäller statsvetenskap och politiska idéer, den var inte så idéhistoriskt orienterad. Nej. Utan antingen så analyserade man
kring, alltså man ska vi säga, man organiserade ett idéinnehåll och kategoriserade det och, ja, och sådär och beskrev det. Eller så förde man en slags, det man kallade för idékritik som man hämtade från Herbert Tingsten. Ja, mera så. Alltså kombinerade på något vis politik och vetenskap, alltså att man skulle undersöka olika idéers verklighetsomdömen eller verklighetsuppfattning och alltså sysslade egentligen med politisk debatt skulle jag säga, snarare än vetenskaplig analys av. Vi har Leif Levins avhandling om planhushållningsdebatten och Nils Elvander studerade visserligen då Harald Järnes tankar, men det blev ju på ett tingstenskt vis. Ja, alltså. Exakt, precis. Det är lite så från Åben. Ja, lite från Åben. De sätt, så att säga. Visste så bra vad det här stod för och så vidare. Och Claes var mer intresserad av innehållet i idéerna och deras historiska. Ja, det kan man nog säga. Han ville ställa relevanta frågor som han tänkte intresserade studenter som livsfrågor, etiska frågor, hur ska man leva sitt liv och just så vidare. Det, precis. Tillbaks till det platonska och sokratiska egentligen. Ja, just det. Och här var det ju, man tog sig an petiga ämnen så där och du vet hur det såg ut. Så att det där har ju ändrat sig nu får man väl även säga. Ja, det måste man säga. Det är stor skillnad där. Ja. Men då han fortsatte och kunde fortsätta i USA och också bli professor där på Catholic University. Ja, det var nog han gick nog från klarhet till klarhet får man säga. Han hade väl varit Rotary-stipendiat tror jag i Buffalo, delstaten New York. Och det hade öppnat hans blick för det här nykonservativa strömningarna. Ja. Och då kom han sen genom Russell Kirk som är en annan patriark i den amerikanska nykonservatismen till Louisiana State University. Där han hittade en, vad ska vi säga, välvilligt sinnad, öppen professor som hade någon sorts fransk-amerikansk bakgrund. Sådär. Jag hade förmånen att träffa honom en gång. Och där trivdes Claes och där blommade han ut och så kom då den här avhandlingen om demokratins etiska villkor. The Ethical Way of Democracy eller vad heter det? Democracy and the Ethical Life. Heter den i den utgåvan just i alla fall. Den har kommit i flera utgåvor tror jag. Ja, det har den sen omtryckt. Så det handlade om demokratins etiska förutsättningar där som han intresserade sig för. Ja, han var ju kritisk dels till det här tingstenska från Åben-perspektivet, liksom här ska vi se hur det egentligen fungerar och sådär. Men även till det här att ha förtroende för demokratin som en sorts fungerande maskineri, eller i bästa fall fungerande maskineri. Ja. Utan för Claes så var det fråga om att demokratin måste omgärdas av och vara inbäddad i en sorts humanistisk kultur med den rätta förståelse för människans natur och precis, så vidare. Exakt. Det är en slags klassisk humanism som, det är inte en sekulär humanism, ateistisk humanism. När man säger humanism så får folk idag associationer till Humanetiska förbundet och just det. Christer Sturman kanske, men humanism har ju andra som begrepp så finns det ju en annan historia också som sagt och renässanshumanismen och renässanshumanismens pedagogiska och retoriska ideal och så var det den där så kallade nyhumanismen då som föddes i USA med två viktiga tänkare. Just det, precis. Under 1920-talet så försökte man uppleva en del av äldre äldre europeiskt etiskt tänkande kan man säga. Ja. Tankar om hur människan kan förändras moraliskt genom. Ja, just det. Söka inom sig själv men ändå en sorts kärna som är i samklang med världen och dess skaparens avsikt. Precis, och så vidare. Det var det gick ut på. Och det var ju naturligtvis en inte stark rörelse. Alltså det hade både
väldigt starka fiender i USA. Mm. Det var väldigt materialistiskt då, jag menar 20-talet och the Roaring Twenties och så vidare. Ja. Och sen men också fick det starka stödjare och en av dem var väl poeten T.S. Eliot, vill jag minnas. Ja, just det. För det har med, det har lite grann med katolsk och anglikansk förnyelse också. Ja, under det de årtiondena där. Det kan man gott säga. Man kan säga C.S. Lewis och hans vänner i Oxford är ungefär samtida. De är lite senare, 30-talet. Som det, men det är samma strömning att man reagerar mot det här ateistiska, moderna, och så vänder man sig bakåt i historien istället. Ja, just det. Man upptäcker både Gud och människan, kan man säga. Och det fanns väl den där vetenskapliga, jag ska inte säga distansen, men man stod själv på något sätt. Och, ja, jag menar, Austin Warren var ju en sån här litterär figur, som litterär kritiker som tog till sig det här, men Paul Elmer Moore som var par häst till Irving Babbitt som var just den tunga gestalten. Paul Elmer Moore övergick, så vitt jag förstår, till, eller om inte till katolicismen så till anglikanismen. Ja, just det. Och via sina Platonstudier och sådär. Så det fanns olika vägar att gå. Men som sagt, du studerade för Claes Ryn, men ditt avhandlingsämne, det kom att bli ett annat. Ja, det blev det. Och det var väl det att jag var, trots att min inriktning började bli mera värdekonservativ ganska tidigt, så hade jag egentligen aldrig ägnat mig åt Burke, Edmund Burke, den irländske tänkaren verksam i London, alltså andra hälften av 1700-talet. Och jag tyckte det var spännande att göra någonting på det här och se kanske hur nyhumanismen passade ihop med Burke och sådär. Och Burke hade inte, alltså intresset, Edmund Burke brukar man ju säga är konservatismens grundare eller inspiratör slut på 1700-talet och viktig politiker och bred opinionsbildare. Och väldigt starkt förankrad, ska jag säga, den angloamerikanska eller anglosaxiska politiska och konstitutionella traditionen. Ja, det kan man ju säga. Man talar om de stora juristerna, the great jurists. Ja, vilka de nu var. Jag menar, det var under medeltiden och så. Ja. De som var med och utvecklade den här säregna engelska sedvanerätten, inte minst. Men också det konstitutionella med de tre nivåerna av styret. Ja. Det där anslöt ju Burke med glatt hjärta till och med stor uppfinningsrikedom, skulle jag säga. Precis. Och det sägs faktiskt att när president Nixon i herrans år, var det 1974, skulle ställas inför en riksrätt, en impeachment, så gick man tillbaka till Burke för att hitta några bra formuleringar av vad en riksrätt skulle göra. Och ja, som sagt, att han hade sin Burke hade den stora riksrätten mot Warren Hastings. Ja, det var naturligtvis det. Östindiska kompaniets rovdrift i Indien. Just det. Och Burke var ju närmast ursinnig på denne Hastings. Alltså. Ja. Och jag menar, han hade inte ord för vad detta stred mot den tradition som han kände så väl. Exakt, precis. Så att det var ju intressant. Sen fick han väl egentligen inte, hur var det nu? Ja, Hastings frikändes väl, men skildes från sitt ämbete, eller hur det exakt, nu var. Det blev någon slags märklig kompromiss där i slutändan av politiska skäl. Att man kan säga att Burke var nästan en slags parallell till Winston Churchill från 1900-talet, alltså en fantastiskt duktig retoriker och talare. Och, ja, visst. Men fick, Churchill blev ju premiärminister, men Burke var kanske den bästa talaren i det engelska parlamentet då, var mest inflytelserik, men han fick inte bli minister då. Nej. Och det hade väl en del med överhus och adel och sånt här att göra också. Ja, Burke hade en son och hans son avled ett antal år före Burke själv. Ja. 1797 var det väl. Och därmed så kunde han inte
nobiliteras, utan han fick finna sig, ja, på den tidens villkor naturligtvis, ja, att vara en duktig partiman och sådär. Precis, och talade. Just det. Ja. Men han var en väldigt viktig rådgivare till sin partiledare och till den ledande Whig. The Rockingham Whigs. Rockingham var Whigs, den han tillhörde. Och jag tror han hade ju den där förmågan även att se det engelska systemet lite utifrån. Och, ja. Och han säger, han var ingen sån här adelsvän eller aristokratkramare. Precis. Men han sa, I hold them in cold respect, du vet. Ja. Det tycker jag är så kloka ord på något sätt. För de här jättestora godsägarna hade ju sin stil och han hade sin... Precis, alltså han hade starkt frihetspatos och rättvisepatos och en stark kristen övertygelse där också. Och engagemang på olika sätt. Och så finns diskussioner om han försvarade den anglikanska kyrkan, men han försvarade också de irländska katolikernas intressen på ett väldigt stridbart sätt. Så att det är rörde och upprörde honom väldigt starkt. Alltså, och på samma sätt ville han ju att kolonierna i Amerika skulle få bli fria och bestämma sina egna saker. Exakt. Ja, det är fascinerande där, alltså, hans irländska bakgrund spelar väldigt tydlig roll, alltså när han tog ställning i religionsfrihetsfrågor och när han tog ställning när det gällde USA, förmodligen när det gällde Indien också då, alltså att han försvarade kan vi säga, de som var under klacken så att säga. Ja, visst gjorde han det. Kolonisterna, de indiska kolonialundersåtarna och... Han förebådar. Och iländarna, det var liksom av samma drivkraft verkligen. Och han förebådar den här, vad ska vi säga, humanitära kritiken av kolonialismen. Precis. Eller imperialismen som skulle komma sen mycket starkt under 1800-talet. Så det är intressant att alltså han blev då konservatismens inspiratör och lite grann normkälla genom sin kritik av franska revolutionen. Men samtidigt så har han de här starka humanitära övertygelserna och driver rättvisefrågor. Men han gör det utifrån ett slags etiskt perspektiv, ett kristet etiskt perspektiv. Ja. Han utgår från en slags evig rätt så att säga som kränks och som man behöver förhålla sig till. Naturrätten, det var det faktiskt. Så. Han kunde naturligtvis ha valt sida med de radikala krafterna, då Thomas Paine, Mary Wollstonecraft och andra. Men det gör han inte. Han är liksom traditionalist. Precis, och detta bjuder oss att förstå. Precis, man kan säga att traditionen var inte problemet utan en lösning snarare, så att säga. Ja, jag tycker det. Man ska hitta även sina etiska kompasser i sin tradition. Precis. The rights of Englishmen. Ja, och sådär. Exakt. Han trodde, om man var och en hittar det djupaste inom sig själva, precis, det sannaste, så underlättas ett umgänge. Precis, om man tänker sig att naturrätten, den finns alltså inbyggd i människornas förnuft och förståelse av vad det var att vara människa. I det så ligger förståelsen också av vad som är rätt och fel, så att säga. Och syfte och planer. Med olika sociala gemenskaper också. Ja, homo religiosus talar man om. Ja. Alltså den i grunden, den medfött religiösa människan. Ja, det var en levande realitet. Exakt. Och han menade ju att vi ska agera som i närvaro av helgade förfäder, säger han. På sin tids lite högtidliga språk. Precis. Sådär. Ungefär som där sitter de och tittar på oss. Ja. Och det blev väldigt viktigt. Precis. Grekisk-kristna, romerska, Aten-Rom, Jerusalem-traditionen, det var så att säga, det var normkällan kan man säga, när man hade, när det fanns stora samhällsproblem, så skulle man hämta inspirationen där och vägledningen där istället för att försöka bygga något helt nytt, så att säga. Ja, precis. Han lyssnade inte på de där som sa, ja, men det
varje situation är unik och vi kan inte låna av dem. Precis. Och säga, nej, men det, the spirit of the constitution finns, och the spirit of the past och sådär. Precis. Many minds in many ages har tänkt i den här riktningen. Precis. Och då biter inte sådana argument som att det är en ny situation. Ja, exakt. Ja, precis. Alltså, det är intressant för att det finns ju olika vrångbilder av konservatismen. Ja. En vrångbild är ju att det blir en slags hållningslös pragmatism och där man försvarar vissa intressen hela tiden. Men det kan man absolut inte säga att Burke representerar det, utan där är det ju snarare att det är han försvarar en slags rätts- eller frihetstradition snarare. Eller etisk tradition. Ja, just det. Och man ska ju komma ihåg att han tillhörde ändå den här Whig-traditionen. Alltså, han var inte en Tory. Nej. Som i den bemärkelsen som Brian, vad heter han nu? Boris Johnson är en Tory. Nej, exakt, precis. Just det. Och det är betydelsefullt alltså. Exakt. Att det just växer fram ur ett liberalt, historiskt tänkesätt. Precis. Att, det är fascinerande. Den engelska historien är fascinerande där med de brytningar som är mellan olika strömningar, mellan Tories och Whigs. De kolliderar, de står för lite olika förhållningssätt och till olika dynastier i tiden. Ja. Då, till Stuart eller till den ett som tog över istället, så att säga. Ja visst, man måste ju känna till dem där, vilket jag inte tillräckligt gör. Ja, det är väldigt komplicerat. Ja, som jag var jakobiter och alla Tudor och non-jurors fanns det också. Ja. Ja, och så kom de där olycksaliga oranierna också in på tronen och så vidare. Så att det är lite svårt för en skandinav som har varit lugnare hos oss. Det är inte lätt tillgängligt. Man har ju, det har ju kommit ny engelsk historieforskning under de sista 20-25 åren som har, man kan säga, omvärderat en hel del av den marxistiska historieskrivningen som har varit. Där man har velat se det hela tiden som olika ekonomiska intressen som står mot varandra. Ja. Och så vidare. Men och klassintressen, man har snarare uppvärderat då de motsättningar som hade med dynastiska lojaliteter istället. Så är det kanske. Och en del kyrkliga motsättningar också. Ja, jag tror kyrkopolitiken. Alltså man Tories var väldigt starka statskyrkoanhängare och var inte intresserade av religionsfrihet egentligen eller någon religionstolerans. Nej. Medan Whigs försvarade en slags toleranstradition snarare. Ja. Nej, Burke var ju för Church of England, så att säga. Men han var ju samtidigt, problemet blev större för honom genom att han såg de andra gruppernas berättigade krav, så att säga. Det är den där nya traditionen med intresse under de intressen som rörde sig, den är inte så bekant. Nej. Med måste jag säga, men den ska jag naturligtvis gärna plumsa ner. Ja. Nej, det är intressant. Alltså, det finns en brittisk historiker som heter Jonathan Clarke. Ja, annat som har skrivit en hel del om Samuel Johnson bland annat och engelsk politik där som har grävt upp en del. Nej, men det finns också studier av engelsk högkyrklighet, anglikansk kyrklighet som också liksom har pekat på det. Att de här motsättningarna som fanns mellan Tories och Whigs, det hade rötter i de motsättningar som fanns på 1600-talet och olika synsätt på hur kyrkan skulle organiseras. Och säkert, ja. Hur vi skulle, den kyrkliga toleransen var och så vidare. Och sådana där saker. Ja, det och lojaliteter också, där att man hade ju starka lojaliteter till vissa dynastier då som man Tories is loyalty to persons, du vet. Det man ska vara lojal så in i vassen. Ja, precis. Liksom. Helt otroligt. Ja. Alltså. Ja, men som sagt, det var en intressant avhandlingsarbete som du fick göra där om Edmund Burke. Ja, det var det. Och titeln för avhandlingen, det var The Liberalism of Edmund Burke. Ja. Och bara det, du vet. Ja, och intressant. Sen, the idea of the constitution. Just det. Och då var det inte konstitution i någon sån där mekanisk anda, utan liksom regimen, konstitutionen, det styrande. I ett bredare perspektiv. I ett bredare perspektiv, helt klart.
Och det var ett roligt arbete att göra verkligen. Och det, ja, jag, du har inte översatt den till svenska? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Och jag har levt i en sorts vånda inför det. För att är något skrivet på engelska, ja, då använder man engelska begrepp. Du vet. Precis, exakt. Och det, jag vet, Claes Ryn har ställts inför precis samma sak. Alltså att det, man måste nästan göra det där själv eller man måste göra det i samverkan. Exakt, nej, det blir nästan lite olika böcker så att säga. Ja. För att det är olika språkvärldar som man det är det, om man behöver förklara andra saker för en ny läsekrets och så precis. Vidare. Så att, vi får se. Men efter det så återvänder du till Sverige i alla fall. Och sen har du varit verksam i Sverige med under 80-90 in på 2000-talet med olika projekt som har med konservatism och liberalism att göra. Ja, det kan man säga. Och olika tankesmedjor. Och, ja, eller i huvudsak egentligen Timbro. Ja. Timbro och Cityuniversitetet som just var ett litet universitet som man grundade då optimistiskt. Just det. Ingemar Ståhl i Lund, gamle nationalekonomen och några till. Han var med också. Han var med och det var hans idé faktiskt som jag minns det. Som just det. Sa det förlösande ordet sådär. Ja. Tyvärr så la man ner det där ett antal år senare. Det var näringslivets kanske vilja att hugga på nya ämnen och nya projekt sådär, men han spelar en viss roll. Det var väldigt synd att man la ner det jag i efterhand, för att det finns ju ett behov, behov av nytänkande och fler institutioner i Sverige. Alltså de statliga universiteten tenderar att bli väldigt likformiga. Och idag så är det ju, kan man säga, är det ju krisartat, skulle man kunna säga. Att det blir mer och mer homogent igen. Och mindre utrymme för olika typer av forskningstraditioner och infallsvinklar och i forskningen. Jag tror att det är svårt att tro att bara man har gjort sig av med en viss form av ensidighet eller likformighet så är universitetet fritt och öppet för all framtid. Men vi ser ju som du säger igen att det skulle behövas några alternativ. Ja. Och jag kan inte se det där riktigt med vissa små undantag. Så. Ja. Men Cityuniversitetet, det började, var det i början av 90-talet som det kom till eller var slutet av 80-talet? Ja, möjligen slutet av 80-talet, Och sedan så var det verksamt fram till? Ja, kan det ha varit 98, någonting sånt där tror jag. Just det. Och sen efterträddes något som heter Ratio-institutet som just det. En av rektor på Cityuniversitetet, Nils Karlsson, har skött med den äran. Det har varit en väldigt forsknings- och seminarieverksamhet, men den har ju inte haft den där bredden utan mera det blev mera specialstudier när man skapar institut. Jag tycker det blir mera som ett sorts SNS, som du känner till. Ja, det blir specialstudier av olika slag, lite snäv uppdragsforskning skulle man kunna kalla det. Ja, delvis kanske. Också. Mm. Sen har du ju gett ut en rad böcker på svenska här under 2000-talet. Ja. Dels en liten bok om Irving Babbitt. Etik, demokrati och ledarskap 2002. Det gjorde jag och det var mest en längre inledning av mig då. Satte honom på, förklarade vem han var och sådär. Och sen var det några texter i urval eftersom ingenting har blivit översatt. Nej, det finns mycket av amerikanskt, ska vi säga, den här typen av politiskt tänkande och filosofi som inte finns på svenska så att säga. Och därför så är det svårt att förstå sig på ibland amerikansk politik också. Så att det har nog bidragit till det. Ja, det skulle nog behövas. Svenska tror jag att man vet jättemycket om USA därför att vi har en statstelevision som gör reportage därifrån ständigt. Men alltså finns ju väldigt lite av mer fördjupade kunskaper om egentligen om det politiska landskapet. Det är lite egendomligt med tanke på hur, som du säger, det intresse som ändå finns. Och det hela tiden trummas för att vi är så beroende av USA. Precis. Och sådär. Så att
Sen gav du ut en bok om svensk skönlitteratur, så vägrar jag för välfärdsstaten i röda tankespår 2006. Ja. Och det var ju just utifrån den här tanken att vi har inte bara demokrati eller rättsstat i sig liksom, utan de här måste förberedas och understödjas av kulturella, litterära ansträngningar så att säga. Och då tänker man på de här arbetarförfattarna som ofta var självlärda, lysande, fantasifulla stilister och så vidare, människoskildrare. Men som naturligtvis har bidragit till att fokus har skiftat från den tidigare borgerliga litteraturen till det som nu blev välfärdsstatens frågeställningar. Ja, exakt, den här underbyggt en slags emancipation eller en framstegsoptimism som kopplas till staten och just staten kan, och materiella framsteg också. Och materiella framsteg. Samtidigt som jag får säga till arbetarförfattarnas stora heder att de var i första hand personliga, de var individualister. Ja, just det, exakt. Och du vet, sådana här Källgren eller fler andra egentligen, de flesta var väldigt fritänkande. Ja, Eivind Jonsson är ett gott exempel också. Naturligtvis Harry Martinsson. De var inte villiga att stöpas i några former. Nej, exakt. De var starka idealister. Ja, det var de. Med integritet och så vidare. Och sen medan den hyllade Ivar Lo då var mer av en benhård partiägare på ett sätt och vis. Så där, nu är vi på väg här mot tiden är snart, vår tid är snart över här. Mm. Men kort, du har också gett ut en bok om Gunnar Unger som var en av chefredaktörerna för Svenska Dagbladet. Ja, eller känd kossör där. Ja, kossör också i alla fall. Politisk skribent. Ja, politisk skribent. Den boken hade titeln Gunnar Unger, en stridslysten drömmare. Ja. Skulle bara kort vilja säga någonting Gunnar Unger och boken om honom. Ja, just det. Jag tycker att den titeln står jag för, därför att Gunnar Unger var verkligen en stor drömmare och en ny romantiker och som rördes och berördes av det gamla, av traditionen, av saker som hade varit oförändrade men ändå ett levat sitt liv. Han hade förmåga så att säga att levandegöra och romantisera traditionen. Ja, det kan man säga. Intressera nya generationer för det. Så att det är ju välbetänkt att ha skrivit den här på 2000-talet. Ja, tycker jag. Just det. Stort tack Carl-Johan för det här samtalet. Vi hoppas att vi kan fortsätta och diskutera liknande ting här framöver någon gång. Stort tack. Ja, tack själv.